5, 4, 3, 2, 1. Start 50, höger 2 plus, till vänster 2 nyper. Till höger 4. Upp till krön 80, vänster 2 plus över krön, ner. Höger 2 minus öppnar. Till hörnord vänster plus. Till vänster 6 över krön. Ner 100. Repetera vänster. Ja, ner 100. Ja. Smalt. Höger 2 plus, sten ytter. 40. Vänster 6 över krön. I höger 3 plus. 80. Vänster 2 plus, nyper. Upp i höger 2 över krön. 60. Vänster 5 minus över krön. 40. Höger 4 minus, sten inner. Öppnar över krön. Och nyper 4 plus över krön. 40. Vänster 2 halvlång, nyper 2 plus. Krön till höger 3 minus, 50. Höger 3 minus? Ja, 50. Höger 4, 50. Höger 2 plus, träd ytter. Krön vänster 4. 50, vänster 5 minus, till höger 5. Till höger 5 minus, 60. Vänster 5, 80. Vänster 3 minus, 50. Höger 2 minus, öppnar över krön. Vänster 5, upp till krön 10, vänster 2. Alltså krön 10, vänster 2. Till höger 5 minus över litet krön. Vänster 6, 40. Höger 2 öppnar, 40. Vänster 5 över krön. Varning, höger 5 över lyft, 30. Vänster 2 plus. 50. Vänster 5, krön i höger 5 över krön. Varning, ner öppen vänster 1 i vägskäl. 50, höger 4 plus. Till höger 6 över krön. Till vänster 5, 60. Höger 5, upp till varning. Höger 5 över lyft, 60. Vänster 4 plus, 80. Åh. Höger 3 minus. Till krön, ner 50. Vänster 2 nyper, 80. Vänster 4, till höger 5 minus. Till vänster 4, till höger 5. Det är 80, öppen höger 1. Till vänster 5, 50. Vänster 5 över krön, halvlång 50. Höger 5 minus, 100. Höger 5, 80. Höger 3 plus över krön, 40. Vänster 4. Till höger 4 minus, 80. Vänster 6 till hörnor, höger vägskäl. 180. Höger 4 plus, öppnar över krön. Vänster 4 plus, 50. Krön till vänster 5 minus, nyper något, 80. Höger 5, 40. Krön i... Här kommer krön i vänster 4, sten inner, 120. Vänster 5, krön 50, höger 5, 80. Vänster 4 plus över krön, 200. Vänster 4 plus, 80. Höger 4 plus över krön, 80. Höger 3 plus. Till vänster 4 över litet krön, öppnar, 40. Vänster 2 plus, halvlång över krön, 50. Höger 2 minus, 60. Alltså höger 2 minus, 60. Ja. Här. Vänster 4 plus, nyper något över krön, 50. Höger 2 minus, halvlång över krön. Till höger 4. Ja. Höger 2 minus. Höger 4, 50, vänster 5, långt till varning, krön, öppen vänster 1. Här. 50. Vänster 4 till höger 4 plus, 40. Vänster 5 över litet krön, nyper 4 plus, halvlång över krön, 40. Höger 2 plus, 50. Höger 5, 120. Höger 2 minus över krön, 120.
Litet krön höger 5, 120. Vänster 3 plus, lucka öppnar. Till vänster 4 plus, 50. Höger 4 plus över krön lång, över litet krön. Till vänster 4 plus. Till höger 5 över lyft. Vänster 5 minus 50, vänster 4 upp till höger 5 över krön. Till öppen vänster 1, hinder ytter. 120. Vänster 4 till höger 3 plus över krön, 30. Vänster 2 minus över krön, 50. Vänster 4, 80. Varning, höger 4 över krön, omgående vänster 3 plus, 80. Höger 3 till varning, osynlig, öppen vänster 1, trångt, Kings. Kings 150 över krön. Höger 3 plus, 40. Krön till osynlig, har någon högre vägskäl. Till vänster 5. Till höger 5 minus, 60. Vänster 2 plus, sten ytter. Till höger 4 över krön. Till höger 2 plus över krön. Till höger 4 över lyft, nyper 2 plus, 50. Höger 4. Till honor vänster plus. Till höger 2 plus. Repetera. Till höger 2 plus. Ja. Vänster 2 plus. Höger 4, 50. Vänster 5. Vänster 4 menar höger 3. Till varning, höger 1 över krön. Sten inner. Till höger 5. Till vänster 2, nyper över krön. Till vänster 4 plus, halvlång. Till höger 4 minus. Till vänster 3 minus, 60. Varning, höger 2 minus i vägskäl. Sten inner. Upp, vänster 3 minus över krön. Till vänster 4, 40. Höger 3. Vänster 4, 100. Varning, höger 3 över sprätt. Vänster 4. Höger 2 minus, sten inner. Upp, krön omgående, höger 2 minus över krön. Till höger 5, ner, nyper. Mitt fel. Det är lugnt. Höger 5, ner, nyper 4. Till honor vänster plus, sten inner, nyper. Höger 2 plus, nyper minus. Upp, honor vänster plus över krön. Sten inner, 40. Öppen höger 1, sten inner. Till öppen vänster 1. Upp, öppnar över krön. Höger 4. Vänster 5 över krön. Höger 4. 40. Höger 5 över krön. 60. Vänster 5. Varning. Höger 2 ner. Lyft. 40. Höger 2 plus över sprätt. 40. Vänster 2 minus över krön. Till höger 2. Sten inner. Vänster 4. Nyper 2 minus. I höger 5 över krön. 40. Höger 4 till vänster 2 plus. 50. Höger 4 minus. Vänster 2 över krön. Sten inner. Höger 4 sten inner. Till vänster 4 minus över krön. Sten inner. 40. Vänster 3 minus. Till höger 2 plus. Vänster 4 över krön. Höger 2 plus. Nyper något. I vänster 5 minus över krön. Till höger 5. 40. Vänster 2 plus, nyper. Höger 4 plus. Till vänster 2 plus. Mål 100. Jävla skit också. Vilken dret. Jag var ofokuserad som fan.